Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro, Restaurang Sapore samt Epiroc. Ja Niklas, det blev lite omkastningar i schemat. Vi skulle ha spelat match idag, men det blir inte match förrän på torsdag då vi tar oss an Djurgården och sen Djurgården igen på, på lördag. Hur, hur går tankarna om veckan här? På något sätt har vi sagt hela tiden att vi ska vara flexibla i den här situationen som är. Och kunna se möjligheterna och inte hindren och när det blir på det här sättet så jag tyckte vi utnyttjade gårdagen på ett bra sätt. Där fick vi en extra vilodag som vi kände att vi behövde eh, efter de här tre matcherna på fyra dagar. Så att eh, det blev en bra dag igår även om det blir lite omkastningar i, i vår planering. En, äh, en äh, toppkonkurrent i tabellen kan man säga. Vi mötte Djurgården två gånger i ett back-to-back-möte. Hur ska det här bli Niklas? Ja, men det blir ju intressant. Eh, jag har ju goda minnen från ett sådant möte för, för några år sedan mot Djurgården när vi åkte ner till Hovet. Eller när vi mötte dem här hemma så åkte vi ner till Hovet dagen efter. Och vi tog två, två fina segrar. Jag tror det var två säsonger sedan. Så att, eh, jag tycker alltid det är roligt med den här typen av matcher när man får möta lagen. Det blir lite slutspelkänsla över det hela. Och, eh, jag, jag tycker att Djurgården har gjort en bra resa den här säsongen. De har haft en stegrande form under nu har de haft några matcher de kanske har spelat lite sämre men det är ett bra lag i Djurgården och för att vi ska kunna få till bra prestationer måste vi göra dels bra träningar här nu tisdag och onsdag så att vi är välpreparerade men också ha en bra gameplan emot dem. Jag tycker de är tydliga i sitt spel så vi behöver göra bra saker i våra spel. Det börjar se ljust ut i Örebro Hockey just nu om man tittar på, på skadebiten, nästan alla killar är tillbaka. Hur skulle du vilja ja, kommentera det här läget just nu? Ja, men det är alltid positivt med mycket spelare tillgängliga och jag tror att det är en framgångsfaktor under den här täta, tuffa perioden som återstår av den här säsongen. Och som situationen är så kan det bli ännu mer kompakt spelschema på slutet så att, att vi har mycket spelare i tillgänglig träning är ju positivt. Jag tyckte det var kul med in, Eller comeback här efter sin skada och att han kom in med bra energi och jag tyckte den kedjan med Öber och och som var riktigt duktiga förra matchen. Du har en rolig nyhet, Elias har skrivit på sitt första a kontrakt och han skriver på för det här året och nästa år. Vad säger du de om det Niklas? Det är jätteroligt med Elias som har tagit enorma kliv den här säsongen. Att han hade talang och har talang, det såg man ju i juniormatcher i, i fjol. Men att ta det här steget så snabbt som han har gjort det, det, det tyder ju på att han har lite extra egenskaper. Elias som spelare, och vad, vad kan vi ha för förväntningar på, på Elias här inför, inför framtiden? Jag vill inte höja upp förhoppningarna för mycket och sätta kraven för höga på Elias men han har vissa saker som jag tycker sticker ut och det är framförallt ett, ett högt hockey IQ. Han förstår spelet. Och, eh, det är en spelare som man hela tiden kan lita på på isen. Med och utan puck och jag tycker det är ganska ovanligt att en junior kommer upp och spelar på det sättet i spelet utan puck. Jag tycker det är ganska mycket fokus på att spela med puck i dagens juniorhockey, men han, han har båda delarna och han är det som jag tycker sticker ut om man tittar på hans passningsspel, han är alltid inläst. Han vet vad som händer på isen. Han är otroligt bra på att och liksom flytta blicken och hela tiden veta vad, vad, hur, vilken situation han är på isen. Så att, eh, han har vissa egenskaper som, som sticker ut tycker jag och där är hans spelintelligens eh, hans, största, hans, hans största vapen. Till sist också, Mastomäki tillbaka i spel som du var inne på men eh, vi har valt att göra lite förändringar där att eh, Stefan Warg fortsätter som, som lagkapten och Kristoffer får ett A på bröstet. Berätta hur det har tänkt där Niklas? Nej, dels så tycker vi att Stefan har gjort ett bra jobb under den här perioden. Ungefär två månader när Mastomäki har varit borta från, fr från eh, hockeyn på grund av skada. Då. Eh, sen känner vi också att vi vill få, få ut Max av Mastos spel, att han kan få släppa lite av en börda och fokusera helt på sitt eget spel. Givetvis så, så är jag med i vår kaptengrupp och bidrar med sitt ledarskap på ett bra sätt. Men det blir ändå lite mindre ansvar när man släpper set på det här sättet. Vi har pratat med Maste om det här och han känner att det är ett perfekt läge för honom att komma in nu och göra en bra avslutning på säsongen. Så att Fokus nu på att han ska hitta tillbaka till det spelet där han var tidigare förra säsongen och, och bidra till, till lagets framgång. Jag vet att ni arbetar rätt nära med just kaptenskvartetten där ni i tränarteamet och har en ständig dialog. För de som inte är så jätteinsatta i just det här, kan du, kan du berätta om hur ni jobbar med kaptenerna? Vi ser dem som en förlängd arm som ledare in i gruppen, att de ska vara med och bidra och få den här gruppen att bli mer och mer självgående om man säger. Att de, de tar ett stort eget ansvar i gruppen. Jag tycker vi har tagit steg som grupp men vi känner att det finns lite mer att, att, att kräma ur av gruppen och det gäller liksom på något sätt den här sista delen att ta det här steget där gruppen blir jäkligt stark och att de driver processen inne i gruppen och ställer krav på varandra. Det har varit bra men jag tror vi kan göra det bättre. Härligt Niklas, vi ser fram emot veckan och kör hårt! Tack så mycket!